Hej Kenneth. Hej Kenneth. Du, tycker du det är soligt? Nej, jag är på väg till Kentucky, Kenneth. Hey, ja, ja, vad kul. Vad ska du göra? Jag tar 21 läsare med mig och vi drar i natt, Kenneth. Man vill ju spara och åka med. Får man inte det? Nej. Vad ska du göra då, Kenneth? Du, jag tar hand om webben. Det är bra, webben, alltså det är nyheterna på webben. Ja, ska ta hand om. Och det är nytt. Ja, jag skickar in varje dag ett par stycken, minst. Ja, snyggt jobbat, Kenneth. Ja, snyggt. Men bra jobbat av dig också. Drar jag till USA så här. Ja. Har man aldrig någon chans att hänga med? Jo, nästa år kan du hänga med. Se till att du kollar oss på webben.